och välkomna till Mytfakta, programmet då vi tittar på lite myter om Gamla Uppsala. Dagens ämne är kanske inte så mycket som en myt, som någonting som många av våra besökare är väldigt intresserade av. Nämligen den långa raden med stolphål som man hittade för några år sedan här i Gamla Uppsala. Kom med så tar vi det från början. Året var 2013 och den långa järnvägen som gick genom Gamla Uppsala skulle ner i en tunnel. Och för det måste området undersökas av arkeologer. Redan några år tidigare hade flera stolphål i en rak linje upptäckts. Men det var nog få som förväntade sig vad man skulle hitta under Vattholmavägen som går genom Gamla Uppsala. Här bakom mig har man då hittat 144 stolphål i en spikrak linje. Mellan varje stolphål var det 5-6 meter och det höll på i ungefär 900 meter. Ett stolphål är helt enkelt ett hål där en stolpe stått i. För att stolpen ska stå fast på plats så har man täckt sidorna av hålet med flera ton sten i varje hål. Oftast betyder stolphål att det är rester av ett hus eller en byggnad. Men formen och konstruktionen på det här gör att det blir en orimlig tanke eftersom den är så stor. Istället så tänker man att det är en avgränsning. Den här platsen var ju ett viktigt kultområde och kultplats. En annan teori är att det är en väg markerad från vadstället hit till den här kultplatsen. Den förra stolpraden jag talade om kallas för den norra stolpraden och är den längre. Man har hittat en till som kallas den södra stolpraden. Den är lite kortare. Man hittar den här ute på åkermarken. Och där har man framförallt genomsökt den med hjälp av georadar, alltså att man skannat jorden. Och bara 21 av de här stolphålen har undersökts här. Den här stolpraden är ungefär 725 meter lång. Stolpraderna har daterats med hjälp av stolprester och obrända ben. Med hjälp av dem så har man sett att de kommer från slutet på 500-talet, början på 600-talet. Alltså samtidigt som högarna tros ha byggts. Bland de fynd som har hittats i stolphålen så är det framförallt obrända djurdelar. Framförallt delar av kranier från häst och ko, get och får. De här delarna verkar ha lagts ner i stenpackningen innan stolparna sattes dit. I ett senare skede verkar slaktavfall från mera köttrika delar från djuren, framförallt nöt och häst, lagts ner i stolphålen. Kanske har de varit en del av en offerfest. Vissa av kranierna hade gnagmärken från hundar och andra djur. Så kanske har de legat på ytan innan de hamnat i stolphålen. Kanske har de till och med hängt i stolparna en gång. Här står jag vid en hög med sten, men faktiskt så är det stenar ifrån ett av stolphålen som man hittat här utanför. Just såna här monument med stolprader är ganska ovanliga att hitta, men det finns liknande framförallt i Mellansverige och i Skåne. Och kanske genom att jämföra de här så kan forskarna komma lite närmare att lösa gåtan med de här stolpraderna. Tack för att ni har tittat på Mytfakta och hoppas vi ses snart igen.